Hej och välkomna till Sundhult. Det är dagen före julafton och vi ska hämta julgranen. Och då använder vi vår lilla skettis påven. Eftersom vi har en vit jul i år så får vi ta och börja med att sätta på medar på vår lilla rockad. Hittar du rätt nyckel? Men 30 funkar. Du kan hålla emot med den. Men då vilket håller jag ska hålla emot? Märker du nu? Sådär. Lägg dem på något bra ställe. På ett bra ställe? Jag lägger dem här fram. Väldigt smidig lösning det här. Jag tänkte om jag lyfter upp den, så medan jag håller den, då blir det inte någon vikt på bultarna. Så kan du ta bort bultarna och hjulen. Det är inte tyngre än att jag kan stå här och hålla medan du fixar det. Eller skruv heter det egentligen när den är gängad. Så kan du skjuta in medarna. Det blir nog bra. Det kan hända att det blev för hårt nu, för den ska ju kunna röra på sig lite. Då ser vi nu om den hänger med. Jajamensan. Vi får nog byta till en häst, tror jag. Det är bra ifall det blir trafikstockning inne i skogen, så ser de oss. Nej. Det var lite väl spännande. Jag tror jag har hand om kameran. Blev det ånga på linsen? Det här kanske är en lagom gran för mormor och morfar. Ja, jag tar det.
spread your wings and fly. Okej, det gick inte så bra. Vad tror du om den där granen då? Denna? Ja. Hur hög är den? Är grenarna tillräckligt stabila för ljus då? Det är svårt när de är frusna att avgöra det. Då har påven snart dragit hem våra granar och vi passar på att önska alla en riktigt god jul.